År 1710 kom den sista stora pesten till Stockholm. Den hade härjat länge i Baltikum och man bevakade gränserna noga. Och i augusti blev det dödsstraff på att sätta folk i land i landet. Men det var redan för sent. Några flyktingar från Livland hade redan fått sjukdomen. Och nu spred den sig snabbt bland stockholmarna. Där folk hade dött måste man rita vita kors på dörrarna för att varna andra. Och man rökte gatorna med hästgödsel och enris för att hejda smittan. Några kanske hade råd att köpa teriak på apoteket. En medicin med 60 hemliga ingredienser, bland annat gift från ormar. Man begrävde nya kyrkogårdar, för de gamla räckte inte till. Och den stora pestvagnen kom på morgonen med en jättekista där 15 lik fick rum. Man körde till Tanto hage och där kastade man av liken i stora gropar om varann och hällde kalk på dem. Den här epidemin tog en tredjedel av stockholmarna. Och det är nog den största katastrof, mänskliga katastrof, som vi har varit med om i stan.